Kan jag för fan inte köra hem eller? Jag kör det igen. Vi skiter i det här. Lyssnar du på mig? Sluta! Johnny! Jävla fan! Hörru, ser du inte att vi står och dansar? Det var en jävligt bra idé att åka hem från början! Du fixar ju aldrig det här! Det passar inte här! Du är så jävla fan! Åk hem istället! Fattar du det? Hörru, du ska inte stå här och lära mig dansa! Jag hajar det! Vad fan kom du ifrån då? Jävla din jävla dra åt helvete! Din jävla fan! Mackan, korvarna. Ja visst fan. Man såg ju direkt vad det där var för typ. Vadå? Anneli, vet Du skulle sett hon och Raffel på korv. Nej men tyst. Johnny. Han är full, han är jävligt ledsen. Ja, Anneli. Johnny, vi skiter där nu. Jag kör hem dig. Nej. Johnny, det blir bäst så. Nej. Mackan, Ja? ska ni med? Ja, Vi ska lugna. åka nu. Ja, lugna. Okej. Jag vill vara i fred, okej? Ja, men du tar dig hem då. Ja, men skit i det, vad fan, jag vill vara ensam. Okej. Vi hörs imorgon. Anneli? Vad gör du här? Är du på väg till Johnny? Ja. Ska vara jävligt försiktig i så fall. Vadå försiktig? Ja, som han var ikväll. Så jag har aldrig sett honom förut. Han var bara full. Nej. Johnny är stark. Men du bröt igenom honom. Det har ingen gjort förut. Vadå bröt igenom? Vänner som Johnny ska man vara rädd om. Men det var inte du ikväll. Det var bara det jag ville säga. Men vad menar du?
full bruk enligt bled. Det måste ha hänt